Väljarna i Show-Me-staten kommer snart att höra röstmottagarna säga: "Visa mig ditt ID-kort för att rösta." Den 29 juni blev Missouri den senaste delstaten att anta nya vallagar när guvernör Mike Parson undertecknade House Bill 1878. Enligt den nya lagen måste väljarna visa upp en fotolegitimation för att få rösta, och de förbjuder också röstlådor. En del säger att det är rasistiskt och att det begränsar tillträdet till vallokalerna. Georgia mötte liknande motstånd förra året när man antog en lag som krävde att röstsedlar som skickas per post skulle innehålla ID-nummer. I have met with voters in Georgia. I have heard your outrage about the anti-voter law here and how many voters will likely be kept from voting. Men det visade sig att förtidsröstningen i Georgias primärval mer än fördubblades jämfört med 2020. Missouris statssekreterare Jay Ashcroft avvisade påståendena om att fotolegitimation skulle skada minoritetsväljare och sa: "Det verkar ganska rasistiskt att säga att det är hudfärgen som avgör om någon vet om man skaffar ett ID-kort eller inte." Lagen träder i kraft den 28 augusti 2022.